Hej, hi, hello. Man kan tro att det typ är natt för att det är mörkt, men det är inte. Det är dag, vilket ni ser. Typ, det håller på att bli morgon. Klockan är typ, vad, 7:30, 8:00. Jag försöker att typ hamna i bra sömn. Har gjort hela natten. Men det stank så mycket röklukt. Så det bara forsade blod ur näsan och jag hostade och hade mig. Men just nu är det lite bättre. Jag kunde vädra ut det lite så. Det varierar så kraftigt från dag till dag. Och jag menar att det är röklukt i lägenheten. Vi hade kontakt med Kumla bostäder att de skulle skicka hit någon och kolla när de röker. Man behöver bara gå in i trapphuset och känner man en konstig lukt. Alltså det luktar tobaksrök. Och sen är det så ofta att när de röker så är det på kvällar och helger och då jobbar ingen. Så just då till den här tiden på morgonen och börjar jobba igen, ja då har det ju hunnit vädras ut. Det är synd. Jag har fått tillsagt till mig att det är nog kanske någon som röker vid sin egen fläkt. Så kan det vara. Jag har nämnt det här tidigare. Ni vet, alltså de här kuddarna jag har under mig, de brukar jag ha på min IKEA-stol när jag sitter vid datorn. Det är för att den är så hård. Jag får väldigt ont i röven av att sitta på den. Men den har ju ingen så bakom sig, så jag brukar ta min jacka och liksom ha som överdrag på ryggstödet. Men det slog mig en tanke. Det är inte konstigt att jag får så fruktansvärt ont i kroppen. För varenda gång jag läser tidningen på datorn, eller varenda gång jag ska kolla över ekonomin, eller jag ska syssla med någonting på YouTube, eller ni vet, så sitter jag på den där och jag kan slappna av en sekund, för den är inte lagom hög heller till själva bordskivan, så att man får ont i axlarna, alltså så här, ni fattar. Så där är nog också en orsak till varför jag inte livestreamar lika mycket. Det gör så ont. Och varför jag inte orkar spela. För jag måste hela tiden sitta rak så här som en pinne, annars får jag jätteont. Särskilt här bak i någon, jag vet inte var det är, men där har jag haft problem hela livet. Så jag satt och tittade nu på så här reor. De har så här datorstolar som man kan luta sig bakåt i. De kostar 1000 spänn. Inte här 1000 spänn. Men oj, alltså det skulle vara värsta så sparresan. Bara få gå och sätta sig. Till exempel bara medan man lagar mat. Inte då behöva känna att jag måste vika ner den här madrassen för att kunna tvärt lägga ner mig och vila. Det är jättejobbigt att baxa den upp och ner, som ni kan förstå. Så jag har ju som bara det här rummet, så vi har ju inte ens en soffa. Så det slog mig den tanken då. Finns det ingenstans man kan sitta? Eller jo, morfar han sitter ju som på sin säng. Den är ju mjuk och skön. Och Isabel har både säng och datorstol. Men i ett kök finns inte så mycket att sitta på. Jag fick ett tips förresten av min väninna att om man vill ha en soffa så kan man ta en sån här bäddmadrass och göra om till soffa. Att man sätter benen på den så pallar man upp med kuddar runt tills man har råd att köpa en egen soffa. Det är jättejobbigt just nu. Det säger jag jämt, men jag ser inte hur det här ska gå få någon lösning på. För att jag känner så här. Samhället har återigen svikit oss. Samhället svek oss när vi ville ha hjälp att kunna stå på egna ben. Gjorde det sjure sig värre. Nu när vi ber om hjälp så blir man bollad hit och dit, ni vet, och ingenting händer. Det är liksom att man måste ha 200% ork för att kunna ta emot den hjälp de kan ge. Ja, fast det blev ju nästan lite samma där som Norrköping, ni vet, som lovade oss
att bara vi flyttade dit så skulle vi kunna fixa det vi hade pratat om. Så flyttade vi dit och sen blir man bollad runt och ingen vet någonting om vad då, så där hade de aldrig sagt bla bla bla. Men här, det här med sociala, det här med att få Isabel på någon form av eget boende. Om det är via LSS, eller familjenheten, eller försörjningsstöd. Alla ser olika. Och hon har ingen ork att ringa. Och jag får inte ta liksom hennes jobb för dem. För då visar det att hon inte vill. Ni vet hur de kan vara. För de kan skjutsa ett barn till en familjehem eller LSS-boende på nolltid. Det finns saker att tillgå. Men när det då är en ungdom så här som inte mår bra, då bryr de sig inte. Bara för att hon blev vuxen liksom. Och det är så dumt, för hade hon varit kvar på HVBM hade hon ju blivit utslussad till en egen lägenhet. Men nej, då bestämde de att hon skulle hem istället, för jag fanns och hon skulle gå i skolan. Men nu när hon inte har skolan är situationen en helt annan. Alltså jag önskar jag kunde sova. Men då känner jag samtidigt så här att jag kommer ha fett mycket mardrömmar. För det känns som så. Så gissa. Vad tror ni min mardröm kommer att vara om i sådana fall? Och så kan jag spela in sen när jag vaknat efter tuppluren och se vad jag drömde, om jag drömde och om ni hade rätt. Men det är lite för varmt att sova i stickertröja så jag ska strippa lite. Det får ni se. Hej igen. Alltså det gick inte så bra att ta en tupplur. För att jag började känna så här på en gång att jag fick ångest. Jag tänkte, tänk om någon vill förnå mig och så ta en tupplur. Att någon ska ringa på dörren eller telefonen ska ringa. Så då började jag liksom känna att jag fick ångest. Och det är ju inte så nice när man får lite hjärtklappning. Så samtidigt då börjar jag tänka, får jag hjärtklappning för att det luktar någonting jag tår? För det är ett av symptomen. Och då börjar jag tänka, jag kommer aldrig att komma ifrån den här situationen. Och då får man ännu mer ångest. Och då måste man liksom stanna upp. Det jag börjar tänka på det är att tänka att vissa dagar är bättre än andra. Det här är inte konstant. Och samma som får man en ångestattack. Ge henne 15 minuter. Du kände bättre sen. Mardrömmar. Jag hade jättekonstig dröm när jag väl lyckades somna. Det var någon form av lastbil. Det är alltid lastbilar. Det är i alla fall från någon film när jag var liten. Jag såg någon sån lastbil som sprängde bort en halv stad. Så här nuclear grej. Den ramlar ner på sidan. Den såg som en oljetanker fast det var inte. Kanske någon sån gas. Jag vet inte. Det var en rund grej på flaket. Och skapas som en stor flodvåg. Och jag kände typ som att jag vet inte vad som var meningen med den där drömmen. Jag drömde att jag gick på gatan fram i Legriaminen och sen var det en massa ungdomar som bara kolla, någon försöker blogga, vad lustigt. Så kommer man bara värsta sådana tryckvågen och alla bara flyger. Jag flyger genom luften. Och det första jag tänker är att oj, jag får det här på film så alla kommer att se hur jag dör. Men ni vet, man dör aldrig i drömmarna. De säger att dör man i sin dröm, då dör man medan man sover. Men jag flög och hade mig och for överallt. Och vi teamade upp med en man. Det var jag och
Jag hade för mig att det skulle vara Isabelle, men det var inte Isabelle, utan det var en annan släkting. Ungefär hennes ålder. Jag är ganska många år äldre, men ja. Jag försökte klara oss fram i denna stort sett då krigshärjade stad som det hade blivit. Men den här mannen hade inte rent mjöl i påsen, så han började slåss med knivar och krokar. Ni vet, så en jättestor krok som man kunde dra loss typ köttstycken med på en och allt sånt där. Och vi gjorde allt vad man max för att komma undan. Men då helt plötsligt hade han gjort den där andra, alltså den där släktingen, gravid. Men då var det något sådant internt drama med någon annan. Så att då var det typ att de förhandlade mellan varandra om vem skulle ha sex med vem för att de skulle bli kvitt. Och sen skulle hon till att föda barn, men då tog han en dammsugare och körde upp i snippan på henne. Och det var ju inte så bra. Så, det var en jättekonstig dröm och jag fattar inte vad den betyder. Och nu mår jag så dåligt när jag vaknar. Det är det jag inte gillar. Alltså, det känns som att näsan ska brinna sönder. Ögonen sticker så fruktansvärt. Kan den bara sluta stinka? Jag måste duscha, men jag kan inte gå och lägga mig och vila när jag vill vila. För jag har nog allvarligt fel. Jag har alltid varit så hela livet. Jag vill inte bli påkommen med att vila. Det känns som att jag är lat. Så ofta lämnar jag på lampan också, så att folk som går förbi min dörr då ska tro att jo, men hon är vaken. Hon sitter där vid datorn på sin hårda IKEA-stol. Och jag ställer ofta klockan också. Typ på 20 minuters intervaller. Så att jag vaknar till hela tiden. Alltså det är så behagligt nu som luften har varit nu de senaste dagarna. Och det är inte så mycket utifrån, utan då är lägenheten inne. Men jag får i alla fall vara tacksam över att de verkar inte ha igång den stora skorstenen igen. Då hade det ännu värre. Så jag ska testa och liksom vädra ut. Det brukar pigna till lite grann. Tänk att det kan bli så här. Jag förstår det inte. Jag får gå mitt förstånd. Och samtidigt känner jag nu att precis som de säger, att ju fler gånger man bor i sådana här hus som man inte tål i och orter man har svårt att tolerera, ju känsligare blir man och ju sjukare blir man. Även om vi nu flyttar, då kanske det hade varit en lägenhet jag hade tålt när vi kom från Pålsboda. Men nu kanske jag inte tål den för att jag bor i det här nu. Så jag är så fruktansvärt rädd. Och jag vill så mycket. Och ibland orkar jag drömma. Men och jag vill hålla på med smink igen. Och kunna njuta av saker och ting. För när jag väl lägger mig, då vill jag typ inte stiga upp. För det är skönt att slappna av. Hjärnan slappnar inte av. Och inte vissa delar av kroppen, för man är konstant spänd. Man tänker på ekonomin, man tänker på hur man ska få det till att bli bra för mig, morfar och Isabelle. Och samtidigt, man är så själv i det. Det är inte så att vi är en familj som vi kan sitta ner och ta beslut tillsammans. Och för nej, det de bara säger att du löser det. Jag ska försöka. Men det är inte lätt när inte orken finns.
Det är inte bara MCS. Alltså det är det som gör mig mest handikappad. Men är det där att jag så fruktansvärt ont i kroppen och typ som... Det gör ni ju också sömnig och lite sånt. Fast det MCS gör inte en sömnig. Det känns som att man är medvetslös. För det här, de säger att jag ska gå och lägga mig med 20 minuters intervall, bara sträcka ut ryggen, då mår jag bättre. Och de gånger jag har haft en säng som alltid stått framme, jag kunde göra det, då har jag mått bättre. Och jag känner att när jag har en sån där usel stor, ska jag verkligen behöva det. Alltså det är så usel doft. Jag börjar tänka, är det jag som har spillt ut något? Men jag spiller inte ut tobaksrök. Jag förstår inte vad det kan vara. Jag tänker, jag ber om ursäkt för hur jag ser ut, men jag mår skit. Sen får vi se vad som händer och sker. Imorgon är meningen att jag, om jag vill, får följa och storhandla med. Men jag känner att jag har inte möjlighet till det. Varken ork. Och det blir så att jag vågar inte storhandla. Jag är till och med så att när jag äter min egen portion mat så skäms jag. För att jag vet att då försvinner det matpengar. För att storhandla, då tänker jag, tänk om det kommer någon utgift, så då har jag inte råd att köpa billiga grejer. Alltså typ som så här, bara mjöl och göra pannkakor. För att då kanske man har köpt köttfärs på rea för 79 kronor kilo, förstår ni? Så jag vågar inte just nu. Så i långa loppet kanske det blir någon hundring dyrare då. Men då är man säker på att man har längre. Jag hoppas jag mår bättre imorgon. Jag ska pusha mig till att duscha. Sen på fredag har ju Isabelle egentligen psykologtid som hon har längtat efter. Då hoppas hon har hunnit komma hem tills dess. Hon ska visst få skjuts från en bekant. Och... ska vi också prata lite grann om det här. Vad behöver Isabelle för hjälp? Alltså jag och den här bekanten ska prata med henne. För att känna att hon pallar att söka till kommunen för att få lägenhet. Hur kan vi hjälpa henne? Vilka samtal är det hon känner hon inte vågar ringa så att någon kan sitta med henne? Ni förstår. För det här går inte längre. Och jag... min ork är så begränsad. Men nu vet du hur de säger. Ska man ha gjort får man bara göra. Så jag tvingar mig att gå och duscha. Nu fick jag sms. Då känner man alltid en stress. Vad är det nu? Vad har jag glömt? Vad är det jag inte haft ork att göra som skulle göras? Det var från kommunen. Familjeterapeuten. Och då tog man sig hit då, men det har i bakgrunden en luftrenare som vi måste ha där, för att där kommer det en röklukt när inte lampan är på. För det är bara en sån här likadant, den är inte delad. Så annars man hade kunnat spara ström och inte ha på lampan, men ja, men sån sak, det är retar gallfeber på mig. Den här stolen ska lämnas tillbaka, men till polsbordet någonstans. Orkar jag med det typ? Jag har tagit kontakt med dem, men de har aldrig av sig tillbaka till mig. Och då blir inte av. Jag får bära upp dem på förrådet. Smart sån här armgrej så att inte armarna ska fastna i allt. Sen när man ska duscha så måste man alltid pura in en hand. Där under, annars rinner det ut under hela tvättmaskinen. Stäm på andra sidan. För något här då. Balsam. Där har vi shampoo. Och min tvål. Ica Sensitive tvål. Den bästa som finns. Neutral tvål tål jag inte av någon anledning. Det är lite mystiskt. Ja.
funka. Jag tror att meningen är att allt ska nå en. Kan jag inte svara för jag började om fingrar. För jag ringde upp. Sånt är så skämmigt. Åh, vad smutsigt vad stor den är. Jag var en morfar och lät jag svala. Men det är något. Typ som jag ska gå. Och stå på. Ni tänker att det är så rakt ljud och grej, men det är genomslut, jag ser den inte. Där är den. Jag har ratat mig aldrig i duschen, så det är inte jag som har lagt den där. Alltså jag pallar inte att använda balsam, för då måste man stå i duschen ännu längre och skölja ur. Håret luktar ändå bara med shampoo. Åh, det är en persodusch. Luft. Men nu får jag säga, jag har fått en tova här bak efter vintermössan. Och sen, ser ni? Och att jag inte kan liksom använda balsam så ofta, det hjälper ju inte. Ibland kan jag tolerera en sån utredningsgrej i duschen, men inte idag. Jag behövde bara ta håret och tvåra kroppen. Ja, om ni undrar varför morfar ringde, så han hade gått ner på kvartersbutiken. Han passade på när jag duschade och jag bara, okej. Det blev ju bra. Nu ska jag sätta mig och söka lite mer lägenheter. Ska jag torka håret först och främst med min kära sån här. Den använder jag för mycket. Så var det något mer jag ska göra också, men jag kommer inte ihåg det nu. Alltså jag kan inte tänka när det är dålig luft. Snart, det går över på något sätt. Ja. Sitter och kollar på adresser, lägenheter alltså som är till uthyrning. Jag ska stänga av fläkten. Nu har jag öppnat fönstret. Jag drar ner fläkten lite grann så ni ska höra vad jag säger. Jag sitter och kollar adresser, så lägenheter som faktiskt finns att hyra ut. För min tanke är att om man hittar kanske en på inom Kumlabo, att om man förklarar situationen så kanske man slipper 2 månaders uppsägningstid. För det finns ofta mer lägenheter som är ledig för inflytt på en gång än sådana som är långt fram i tiden. Men då är det där, det får inte vara nära E.ON. Absolut inte. Det får inte vara dyrt heller. Och antal anmälningar, 15 stycken, jag har ju ingen chans. För nu är ju våran kötid totalt nollad för att vi just har flyttat. Finns ju Halbo. Men då är det ju ofta i områden som inte är så bra. Torggatan, Pålsboda. Skulle faktiskt vilja det om det gick, men det går inte med tanke på bussförbindelser och affärer. Det kommer inte att funka. Sen har de gjort stambyte i några hus där och det är ju en risk att då reagerar man på det. I don't know. Men jag har i alla fall fått post, både jag och Isabel. Med familjen tur och sen har hon fått något från kommunen. Det får man kolla sen när hon kommer hem. Hoppas det är något bra. Fast vad jag vet så att man fått någon till orosanmälan. Man bara, kan ni snälla chilla? För det första, om ni tänker så här. Om hon blir orolig så blir vi andra också oroliga. Och då blir hon ännu mer orolig. För hon har redan en handläggare på socialkontoret. Så att hon mässar och ringer, eller ringer betet, men hon textar denna person väldigt ofta och frekvent. Så hon har en kontakt och de vet om situationen. Det som däremot inte finns, det är någon som faktiskt hjälper. Jag ska öppna det här. Hon är inte här nu, men jag får skicka en bild till henne. Jag vill inte riva sönder kuvertet. Det behöver jag inte. Det öppnas. En julkram. Men du, det kan jag verkligen behöva. Vad snällt. Vad står det då? Önskar Johanna. Men tack Johanna. Tack. Vad snäll du är. Vad glad jag blir. Du sa ju att du skulle skicka ett julkort och det gjorde du. Tack. Jättestort tack. Det är så kul att få såna små grejer som påminner om att man har vänner där ute. Det är jättenice. Det känns som att jag vill säga en hel massa, men jag kan liksom inte. Jag är bara inne i det här med att hitta nytt boende, men jag fattar inte. Alltså de tidigare gångerna
då har det varit lättare, för då har man inte haft en massa andra problem samtidigt. Då har man ändå känt att man haft kvar en kontaktnätverk, och man hade hälsan på ett annat sätt. Jag har kört ner mig så totalt, så det är inte sant. Och just det är med mina ögon som sticker och svider. Jag har fått tips om att använda såna oxial eller vad de heter, såna droppar. Jag vet att jag har en flaska någonstans, men den är typ 2 år gammal. Så det känns lite som att få ögoninflammation om jag använder den. För jag har haft ögoninflammation 2 gånger nu på kort tid, och det är bara ett bevis på att kroppen är totalt uppfackad just nu. Men jag tänker att det får vara så här. Jag kan visa hur julet ser ut ute. Har ni sett, va? Och de har pyntat fint på vårt lilla rum som inte har sett på det. Jag tror det är cykelfur nu. Och dit någonstans går vi med soporna. Nu måste jag ha något hus närmare, jag fattar inte. Det här är alltså Kumla. Suck. Jag vill bo någonstans långt där bort, eller långt åt andra hållet. Ska jag bara sätta på mig den här också. Det är en sån här, ni vet, sån här träningsarmbandsgrej jag fick av Jared, ni kommer ihåg. Men nu går jag ju inte en mil om dagen längre. Men ändå aktar det, vad bortskämd man han blir det här med att alltid ha en klocka på armen. För jag tappar alltid min mobiltelefon, lägger den någonstans. Ja. Och nej, jag fick inte ut tovan, jag får försöka lite bättre sen. Nackdelen med att kunna använda balsam varje gång. Här är alltså min datorstol. För att illustrera. Don't mind the mess on the kitchen counter. Jag ska sträcka. Så det blir så att jag måste sitta så här. Och då vet jag inte riktigt vad jag ska ha benen. För jag skulle vilja ha dem. Alltså jag skulle vilja kunna göra så här. Men då blir det aj. Så ja. Jag sitter ofta så här. När jag spelar eller ser på nyheten eller Netflix. Sitter så här som en pinne. För får jag skitont. För det går inte att luta sig så här. Det blir helt fel över hela allt. Så jag är på jakt efter en jättebillig datorstol. Min tanke är ju så här att någon kanske får en ny julklapp och sen ska liksom kasta sin gamla. Då kanske jag på något sätt kan få ny som det. Men då är det ju samma där. Har de rökt när de bor, då sitter ju det i materialet i stolen. Och är det fel sorts plast i materialet, då reagerar mot stolen i sig. Så det är så svårt. Jag ska behöva gå på en butik och liksom bara känna av alla stolar. Vilken är bra. Det måste vara lagom hög också så att jag liksom inte fastnar under det här IKEA-bordet. Säger man vad man vill, men billiga möbler är jättepraktiska. Men inte alltid sköna. Men tack för att ni tittar på den här skitdeprimerande videon. Men ja, kan inte vara sprudlande glad just nu. Jag orkar knappt prata. Ska steka upp lite pannkaka jag gjorde igår. Det blir bra. Puss och kram på er allihopa. Och så ses vi och hörs vi när vi gör det. Glöm inte att äta massa krokiga bananer. Sådana med skum också. Gärna med choklad överlag. De är smaskens. Vi ses.